God morgon och välkommen till den här videon. Idag är det tisdag den 16 mars och jag tänkte att jag skulle vlogga min dag idag för att jag har inga andra videoidéer för denna veckan. Så det blir en till vlogg, tredje vloggen i rad. Ja. Hoppas ni kommer tycka det är kul. I alla fall med en vlogg som jag alltid gör. Jag tänkte nu äta frukost och klockan är 10:15. Oh, det var mer än vad jag trodde. Så jag har ett par scones här. Som jag tog fram igår. Jag tänkte äta det. Med marmelad. Och sen så får jag se vad jag ska dricka till. Jag funderar på om jag ska ha juice eller boy. Här har vi då sconesen med yoghurtmarmelad och så tog jag O'boy till. Så nu ska jag äta detta och kolla på någonting på tvn. Nu har jag käkat klart frukosten och borstat händerna och jag tänkte nu gå ut på en promenad. För att det är verkligen strålande sol ute och man måste gå ut. Varje dag ska man gå ut så jag ska ta min promenad nu. Jag tänkte att jag skulle träna. Nu på morgonen, men nu när jag ser att det är sol så är inte riktigt det att göra. Så ja, jag tog på mig dessa träningskläder i morse när jag vaknade. Så denna Nike Pro Linnet och dessa Stronger Tights. Men eftersom det är sol nu så ska jag först ta och gå ut på en promenad, sen ska jag komma in och träna. Så där ja, nu är jag redo att gå. Jag har mina solglasögon på mig. AirPods är i, jackan är på och mina beautiful, beautiful Nike Air Forces är på. Så nu är det dags att gå ut. Nu har jag kommit hem från promenaden. Jag gick mycket kortare än vad jag tänkte, men jag kände att jag behövde komma hem och träna för att jag måste snart äta lunch. Så det får bli en lite kortare promenad. Men nu ska jag i alla fall träna. Så jag tänkte ta videos från YouTube som jag alltid gör. Jag tänkte jag skulle träna rumpa, mage och pulsen kanske i slutet. Jag brukar inte träna puls och kolla på någon YouTube-video. Men nu tänkte jag göra det. Så jag ska göra det bästa jag kan på den. Jag vet inte. Det kanske är någon sån här very experienced. Att man behöver vara väldigt tålig för att kunna göra den. Jag vet inte. Kanske jag ska göra det. Men den jag ska ta till rumpan är i alla fall denna videon från Pamela Rafe. Ja, jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Sen ska jag kolla. Ta denna videon. Denna är, det är alltid den magvideon som jag går efter. Och sen tänkte jag testa denna. Sen efter. Så det är de jag brukar göra. Jag brukar inte göra denna videon på rumpa. Jag brukar göra en annan video. Jag vet inte om jag hittar denna här. Denna. Det är alltid denna som jag tar när jag gör rumpa. Men det där bandet. Som ska vara till. Jag hittar inte det bandet och jag är jätteledsen för att jag inte hittar det. För den, jag älskar verkligen den videon, vad hon gör. Jag rekommenderar den verkligen jättemycket. Men jag har inte det bandet här just nu så jag kan inte göra den.
Så nu tänker jag att jag ska testa denna videon. Jag går ju efter denna personen när jag gör min mage i vanliga fall. Så det måste ju vara någonting bra. Detta skulle vara någon knee friendly, no squats, no jumps. Så ja, jag får se hur detta går. Nu har jag precis tränat klart. Jag gjorde inte pulse workouten för att rump workouten, den var så jobbig. Det var 15 minuter utan vila. Varje video jag har kollat på har alltid haft vila i sig så man liksom kan göra sig redo för nästa och orka göra hela. Men alltså jag orkade inte ens köra hela, men jag körde nästan hela på den. Men jag filmade inte allting, eller jag kommer ta bort lite av det. Jag var så trött och slut efter och jag vill inte ha med det. Så ja, och så gjorde jag också magövningen. Men jag kommer inte på till slut för jag var också, alltså jag var jättetrött idag. I alla fall, jag har börjat och koka nudlar, eller koka vatten. För jag, ja, jag tänkte ta nudlar till lunch. Väldigt nyttigt va, eller hur? Ja, jag tänkte äta det för det går väldigt fort. Oj, jag blir som en spöke. Så det tänkte jag göra nu och vattnet har börjat koka upp, så jag ska lägga i detta i vattnet och käka lite nudlar till lunch. Jag har precis käkat klart mina nudlar och klockan är 13:32 och jag tänkte jag skulle ta ett bad nu. Alltså ja, klockan är ju 13:30 och jag ska ta ett bad så här mitt på dagen. Men allting blev, jag gick upp så sent och så allting blev sent, så det blev sen lunch, det blev sen träning, sen promenad, sen frukost, ja. Så det blir sent bad också mitt på dagen. Så jag tänkte jag skulle ta ett bad nu som håller på att fyllas. I badet så tänkte jag att jag skulle tvätta mitt hår, för jag behöver verkligen, verkligen, verkligen göra det. Så jag ska ta och tvätta mitt hår i badkaret och så ska jag också ta och fixa min ansiktsrutin i badet, för jag har inte gjort det än, så det behöver jag göra också. Och ja, sen får vi se vad jag ska göra. Jag tänkte måla mina naglar idag och så har jag en film som jag behöver redigera. Den ska jag göra direkt efter. Nej, måla mina naglar först. Ja, ja, vi får se hur det blir i en ordning, men jag ska i alla fall ta ett bad nu. Nu har jag precis kommit ur badet och jag har fått på mig kläder. Klockan är just nu 14:52 och jag tänkte att jag skulle ta och redigera den videon som jag behöver göra idag. Och sen efter det så tänkte jag att jag skulle måla naglarna. Det är liksom när jag målar naglarna så sitter jag ner och känner jag att det är skönt att ha gjort det där med den där redigeringen jag behöver göra. Så jag tänker, jag ska nu ta och redigera den videon. Och sen efter det ska jag måla naglarna. Jag ville också baka idag, så jag hoppas jag hinner det också.
har jag redigerat klart den videon jag sa att jag behövde redigera. Jag har även redigerat det materialet som jag har i vloggen hittills klart med allting. Så det känns väldigt skönt att jag har gjort det. Nu som ni har sett har jag kokat lite kaffe. Så jag ska dricka mitt kaffe här med en chokladboll som vi hade hemma. Så jag ska äta det och medan jag äter det eller precis när jag är klar så ska jag ta och måla mina naglar som jag sagt att jag ska göra. Så det ska bli skönt att jag äntligen ska få dem målade. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me on now. Nu har jag precis målat mina naglar. Det blev jättedåligt. Jag är så dålig på det. Så jag har inte lärt mig det än. Jag ska nu ta och bara handla ketchup. För att jag tänkte äta köttbullar och makaroner till middag. Och vår ketchup är typ slut. Det är lite kvar men alltså det kommer inte räcka. Så it shatter your insides. If you feel my mind, call me on now. Fixa klart min middag och så här blev det. Här har vi mina fina makaroner och min Pepsi Max och två ketchup. Som att ja, den här är ju som sagt snart slut och sen ska jag kolla på PH medan jag käkar. Call me on now. Så har jag gjort min ansiktsrutin för kvällen och tagit fram mina kläder för imorgon och sminket jag ska använda imorgon. Nu är klockan 7:20 och jag tänkte att jag bara skulle kolla på någonting på tvn och sen kanske lägga mig lite tidigare. Det kommer förmodligen inte bli så, men jag ska inte göra något mer intressant idag så jag tänkte jag skulle avsluta vloggen här. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna vloggen. Det känns som att den här kommer bli lite längre från det jag redigerat sen tidigare idag. Och det tycker jag i alla fall är roligt. Jag tycker det är roligare med längre vloggar än kortare vloggar. Om du tyckte om den här videon så får du
inte glömma att klicka på tummen upp. Du får heller inte glömma att prenumerera på min kanal. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Det vill du absolut inte missa. Jag laddar upp en ny video varje söndag klockan 10. Ibland blir det klockan 6 när jag ligger efter. Men nästan varje söndag klockan 10. Så jag hoppas att du kommer kolla på min nästa video som kommer komma upp nästa söndag klockan 10.